Utvecklingen av digitala läromedel har gått fort. Men tyvärr har användningen och distributionen av dem hamnat på efterkälken. Ju fler digitala tjänster en skola använder sig av, desto mer tid krävs av skolpersonalen för att administrera inloggningar och lösenord. Det här tycker vi ska vara mycket enklare. Vi har utvecklat en tjänst där en enda inloggning räcker för att nå alla digitala skolverktyg. Utan krångel.